Nej, jag blundade. Det här är tråkigt. Det är färre kajaker än man brukar paddla med. Liksom. Det är tråkigt när det är så få kajaker att paddla med. Ja, det här är ju liksom som vilken paddling som helst. Ja, exakt. Det är en riktig ungdomssäng. Vi tar över hela staden. Ja, vi verkar hålla tiden bra. Exactly. Förstår inte att folk stannar och filmar. Det här ser man väl varje dag. Vad sa du? Ja, den funkar. Ja, nej.
Jo, precis. Du kan köra lite vänster där. De hade ju bokat bra väder i alla fall. Jag bara attackerar här på. Oj, oj, oj. Ja, jo. Ja, uppenbarligen var min balans inte god nog. Krockar väl lite med dig för att få med tåget där. Här kommer paparazzi ner. Det sägs att det ska vara någon form av paddelevent här med någon form av paddlare. Har ni sett några? Ja, jag har missat dem. Ja, okej. Det är lite längre bort. Ja.
Eller ska vi köra ett par varv runt Kungsholmen? Hur känner du? Har du sett några kajakpaddlare på vattnet? Det ska vara några event idag. Har inte sett några? Nej. Det är ingen som har sett dem. Kanske är dags att ta fram den här pannan. Yay! Woho! Det var rätt bra för att vara en sån liten farkost.
thank you for watching. If you enjoy this video, please like and subscribe in order to stay updated on upcoming videos, and you also help others find this channel. I appreciate it. Happy paddles!